I den här uppgiften så har jag skissat på den här kurvan. Och frågan är då, vilken lösning har ekvationen f av x är lika med 0? Och 0, det är detsamma som de båda nollställena som jag har här. Så x kan vara x1, kan vara minus 1 då. Och x2 kan vara 3. Så där har vi mina båda nollställen. Och sedan är då f'x lika med 0. Det är ju när lutningen på den här kurvan är 0. Och det är ju här. Och lutningen är 0 när x är lika med 1. Så x är lika med 1 är svaret i B.